Carl Bertil Jonsson som är 14 år. Tänk vad du förstår. Tänk vad du är klarsynt. Gänglig är gestalt. Du har grundprinciper. Kanske du begriper allt. Skiljer lögn från sanning, strunt från vettigt prat. Gängling är krabat. Rörs av det falska, aldrig liknöjnt blott. Känner harmoni men inte hat. Gäspar av princip och tjat. Säger alltid ut. Gänglinge dras ut. Skiljer fusk från äkthet. Orkar slå bakut. Tills du lär dig veta. Carl Bertil Jonsson.